Välkommen tillbaka! Hoppas verkligen att de här videorna kan hjälpa dig. Den här videon är uppdelad i 3 delar. Första delen, hela texten. Andra delen, de viktigaste meningarna och orden som används i texten. Tredje delen, en praktisk övning i form av frågor för att testa din förståelse av texten. Saras roliga födelsedagsfest. En solig vår eftermiddag satt Sara i sitt rum och läste en bok när hennes mobil plötsligt ringde. Det var hennes nära vän Lina och hon lät väldigt glad. Lina bjöd in Sara till sin födelsedagsfest nästa dag. Sara tvekade inte en sekund och svarade med ett stort leende. Självklart. Jag längtar redan. Nästa morgon vaknade Sara tidigt, fylld av förväntan. Hon ville se fin ut på sin väns födelsedag. Hon öppnade sin garderob och valde en ljusblå klänning med små vita blommor och tog på sig sina vita favoritsandaler. Hennes mamma hjälpte henne att fixa håret och knöt ett blått band som matchade klänningen. Sara såg strålande och glad ut. När hon var klar gick hon tillsammans med sin storebror Ali till en butik i närheten för att köpa en present. Hon visste att Lina älskade konst, så hon valde en rosa anteckningsbok med enhörningar på och ett set med regnbågsfärgade pennor. Hon lade till ett födelsedagskort där hon skrev: Grattis på födelsedagen till världens bästa vän. Låt oss rita tillsammans snart. Ara. Klockan 16:30 körde Ali henne till Linas hus i sin röda bil. Under hela resan höll Sara försiktigt i presenten i knät. När de kom fram såg hon färgglada dekorationer på dörren och från huset hördes musik och glada skratt. Det var ungefär 15 gäster, mest skolkompisar och några av Linas kusiner. Huset var fullt av färg. Rosa och gyllene gilanger hängde överallt och en stor skylt på väggen sa: Grattis på födelsedagen, Lina. På bordet stod det pizzatallrikar, krispig kyckling, en chokladtårta med strössel samt flaskor med apelsinläsk och limonad. När Lina såg sin vän sprang hon fram och gav henne en varm kram. Hon tackade Sara för att hon kommit och lade presenten på presentbordet. Klockan 17:30 samlades alla runt tårtan och sjöng jag Må hon leva medan Lina blåste ut de 12 ljusen med ett stort leende. Efter tårtan lekte barnen lekar som hela havet stormar och skattjakt. Sara skrattade så mycket att hon fick ont i magen av all lek och glädje. Under festen träffade Sara Omar, Linas kusin. Han var lite blyg i början, men när Sara frågade om hans intressen log han och sa att han gillade fotboll och tv-spel.
Jag gillar också fotboll. Kanske kan vi spela ihop någon dag, sa Sara. Omar skrattade och svarade: det vore kul. 18:30 började Lina öppna sina presenter. När hon öppnade Saras paket ropade hon glatt: den här är perfekt. Nu kan jag börja rita på min nya seriebok. Sara kände sig stolt över sitt val. Senare dansade barnen till popmusik i vardagsrummet. Sara lärde Omar ett roligt danssteg och alla andra följde efter, skrattande. Till och med Ali var med och gjorde roliga grimaser som fick alla att skratta ännu mer. När festen började ta slut delade Linas mamma ut små godispåsar med godis och klistermärken. Sara tackade Lina och sa: det här var den bästa födelsedagsfesten någonsin. Lina kramade henne och svarade: jag är så glad att du kom. 20:30 körde Ali hem Sara. Hela vägen pratade hon om festen. När hon kom hem visade hon sin mamma bilder från dagen. Den kvällen somnade Sara trött men lycklig. Hon tittade på födelsedagskortet hon hade tagit med sig hem och log medan hon tänkte: vänskap gör livet så mycket ljusare. De viktigaste orden och meningarna i texten. Födelsedagsfest. Vän. Bjuda in. Längta. Klänning. Garderob. Present. Anteckningsbok. Enhörning. Pennor. Körde. Dekorationer. Tårta. Blåsa ut ljus. Leka. Skattjakt. Skratt. Blyg. Dansa. Godispåse. Vänskap. Självklart. Jag längtar redan. Hon såg strålande och glad ut. Grattis på födelsedagen till världens bästa vän. Huset var fullt av färg. Hon tackade Sara för att hon kommit. Vi kanske kan spela tillsammans någon dag. Det här var den bästa födelsedagsfesten någonsin. Vänskap gör livet så mycket ljusare. Den praktiska övningen. Vad gjorde Sara när Lina ringde? Hon sov. Hon lagade mat. Hon läste en bok. Vad skulle Sara ha på sig på festen?
en röd jacka, en ljusblå klänning med vita blommor, jeans och t-shirt. Vem följde med Sara till butiken? Hennes pappa. Hennes äldre bror Ali. Hennes granne. Vad köpte Sara som present till Lina? En docka. En bok om djur. En anteckningsbok med enhörningar och färgglada pennor. Hur kom Sara till Linas hus? Med bussen. I Alis röda bil. Hon gick dit till fots. Vad stod det på väggen i huset? Välkommen hem. Grattis på födelsedagen, Lina. God jul och gott nytt år. Hur många ljus blåste Lina ut på tårtan? 12. 7. 15. Vilken lek spelade barnen på festen? Gömma nyckel. Kull. Skattjakt. Vem träffade Sara under festen? Linas syster. Linas kusin Omar. En ny lärare. Vad sa Sara i slutet av festen? Jag vill gå hem nu. Det här var den bästa födelsedagsfesten någonsin. Jag kommer inte igen.